klockan är tidigt. Jag vet faktiskt inte vad klockan är. Jo, vad är klockan? Sju. Sex över faktiskt, som Bro sa. Vilket är lika med tidigt. Men idag ska vi åka högst upp i Nya Zeeland. Och nej, jag vet fortfarande vad det heter. Capria. Jag tar det sen jag vet. Om jag vet. Så jag är astaggad. Axel äter, hosta toast. Bro sover. Och här har vi gruppen. Mission estates here in Kirikiri and got westernized farming going as well now in the little wine tour. And if you are a connoisseur of wine, and when I mean connoisseur I mean anything better than country cask and the goon box or anything like that. Vi ska gå där man ninga walk. Bro ser ut att läsa. There's traps. Och nu tror jag filmade lite fort. Han, busschauffören, sa att den här vägen gjordes för att the Queen of England skulle gå här. Men hon tog tydligen bara 15 steg in och sa åh vad fint, och sen gick hon tillbaka. Va? Ska vi tillbaka nu? Ja, fint. Ace tar selfie. Kolla jätteträden. Detta? Ja, detta. Ganska stort, ja. How you going, ladies? Bro, Astrid, krama trädet! It's fresh. I'm anywhere. What's it? Mysigt! Alltså, jag förstår inte på Ida. Hon missar allt det här. Sätter på bussen. Somnar. Går av, det går och gör det jag ska, sätter sig på bussen igen och somnar. Som sagt, jag missar en del utsikt. Spirit's pathway. Now it's Maori beliefs for cars and buses, and I have actually seen it claim a few cars and watched a bus get claimed out here as well. So this scary thing that happens is the water comes right up onto these rocks, and if you get stuck in here, even myself had the old waves up against the windscreen. Here today, so we will be watching out for other people. If I'm trying to get you back to the bus, what I'll do is I'll sort of do a few blasts on the horn and
Om jag var du skulle jag snabba på den. Nu tror vi är på väg till bara fyr vi skulle till röra. Här. Aha. Ja, ah, här ja. Vi vill se när två hav möts. Men vi får ingen bra inblick i vart det är. Vackert är det trots allt. Nu ungdomar, blir vi ett med naturen. Kan ni känna det? Kolla vad fint det är. Ja. Dit ska vi gå ner sen. Precis konstaterade. Nu
nu är vi snart på den mest nordliga punkten i Nya Zeeland. Sverige. Awesome.